Vad har du pratat om på SFEP-mötet idag? Idag har jag pratat om hur man planerar en bröstlyftningsoperation. Jag har pratat om det bröst som hänger lite grann, vilket är mycket, mycket svårare att operera än ett bröst som har en normal form. Och betydelsen av hur man placerar implantatet i förhållande till bröstvårtan och hur mycket hud man måste fylla upp i undre polen på bröstet. Och sen har jag också pratat om hur man idag gör ögonlockskirurgi med fett och betydelsen av att behålla fett i ögonlocksregionen och att till och med addera fett i ögonlocksregionen. Det var jag pratade spännande. Om. Ja, det har varit bra. Verkligen. Trevlig föreläsning. Vad tycker du om att jobba mest med inom plastikkirurgi? Vilket område? Alltså jag tycker det mesta är fantastiskt roligt. Det är en fantastisk specialitet vi har. Men det är självklart att det som jag har ägnat mig väldigt, väldigt mycket åt, ansiktskirurgi, ansiktsförlugnande kirurgi och bröstimplantatkirurgi, det lägger mig väldigt varmt om hjärtat. Naturligtvis hela den rekonstruktiva kirurgin där ansiktsförlamade patienter är för mig en väldigt, väldigt viktig grupp av patienter. Det tycker jag är roligt. Vilken egenskap tycker du är viktigast för en plastikkirurg? Det är en svår fråga. Det är så många saker som är viktiga för att vara en bra plastikkirurg. Det är konstnärlighet, det är naturligtvis fingerfärdighet, det är känslan för vävnader. Det är många, många saker. Det är svårt att välja ut vad som är viktigast. Men jag tror kanske en egenskap som är absolut nödvändig är förmågan att kommunicera med patienter. För patienter måste förstå begränsningarna, möjligheterna och vad vi kan och vad vi inte kan göra. Så kommunikationsprocessen med patienterna så patienterna förstår vilka det är. Det är viktigt. Jätteviktigt. Jag håller med. Trevligt.